Göran. Göran. Oj, ej, och där får helvete, det var ju sändning där ju. Lura jävla potatislask. Birgerslag. Jaså, Birgerslag heter du. Jag är partiledare. Tror du är bättre statshuvud än vad jag är? Det är en jävla miljöpartist som kan skika ner dig i passiva spåsbönänka. Ja, det är regeringen att göra, jävla.